Ellipsis done. Yeah, I hope so. Perfekt, då kommer vi göra så här att skjuter på 3 och 4, ni börjar. Ni kör, den kommer 2 och 1 efter det. Taget. 3 börjar, 4 efter 3 då. Par 4 faller på nu. Hastighet. Börja 30 km i timmen. Par 2, ni kör. Par 1 följer på, let's go. Det säger vi ska köra zigzag. Jag vet inte nå vad ni gör, men ni ska ut längst höger nu, förstår ni? Längst höger ska ni åka nu. Är det rätt nu? Svar ja. Det är rätt. Då ökar vi till 50. Längst ut vänster nu. Över vilket båt är det här uppe? Svar ja. Den längst till vänster är nu. Vi ökar till 60 km i timmen. Höger igen. Fortsätter. Du vet, man kan köra rakt. Exakt, hörde jag. Jag kommer fram till sista båten. Då ställer du upp i en linje på båten på hans vänster sida.
var det som omkom? Oklart, gör en inräkning. Här. Hur går han? Jag tror det var 40k. Jag tror han sa det. Nej. Check. Jag ska kolla vart 40k på vägen. Jag motar av samtidigt. Fan vad snabbt den kunde svänga. Ja, motor A, åker du bakåt om du har med. Det här är inte tid för att glida omkring. Smile, you're on kind of camera. Next there. All right, perfect. We throw it late, my hand. Jag har satt upp två sträckor med båtar nu. En på höger sida och en på vänster sida. Röd någon gång, ni kommer ta högra sidan. Kommer ni sätta upp i ett led. Och blå, ni kommer ta den vänstra sidan och sätta upp ett led. Blå faller in på mig sen. Ska du köpa från förmiddag, Hugo? Jag tänkte jag gör det. Så jag har en halv här. Vad vill... Ni som är med i röd någon gång, ni kommer till båten som är längst höger just nu. Ni ser en båt som är längst höger. Står och skjuter just nu. Jag skjuter med min rear gunner nu. Ja, yeah, right. Då måste jag i alla fall in framför mig eftersom jag är sist. Det vi kommer göra nu var att jag var inte dugg nöjd med farten vi höll nu. Så vi kommer göra en stafett istället, förstår ni? Det kommer vara röd mot blå. Vi har fyra båtar framför oss som vi kommer åka zigzag runt. Den sista båten kommer vi runda och åka zigzag tillbaka. När den båten är klar med det så kommer nästa båt åka. Så vi kommer ha alla fyra som åker igenom. Och den som gör det på snabbast tid får en guldstjärna i slutet utav denna träning. Jag tror det här med zigzag var lite förvirrande. Kan du beskriva det lite mer in depth? Åk vänster, höger, vänster, höger. Om varje båt. Okej, ja. Jag förstod det som att vi skulle ta oss framåt i zigzagmönster, vilket jag tyckte var därför jag var så förvånad för det. Ja, eran logik är questionable ibland, men det är okej. Okay. För sommar är det kanske den som ska beskriva det här.
Blå, ni är redo? Vi kommer ju köra som vanligt, så att nu kommer det kommer vara jag och Hugo som börjar, sen kommer vara Miao och Insane. Sen kommer det ju vara Warhunger och Seros, och sen kommer det vara Semme och 40K som kör. Ingen press, Semme. Jaså. Perfekt. Hugo, är du klar för start? Hugo är klar. Perfekt, då kör vi om 3, 2, 1. Där åker du ta igenom några kläckar, eller? Ja, det är det första som kan. Det behöver bara inte stråka. Svar jag, bara en åker. Vem är den andra då? Vem är inte om det? Jag ser inte om jag förstår allting igen, kom igen. Jag är jätteförvirrad och jag vet inte om jag borde ha åkt nu eller inte. Jag åkte inte heller, så jag åkte. Det är en stafett, folket. Ni åker när andra mannen kommer tillbaka, så åker ni ju, så är det vägen tillbaka till att gå till. Fattar att vi åker tillbaka till starten igen. Miao, go! Go, go, go! Vi kommer vinna! Vi kommer vinna! Röd leder med en halv båt ungefär. Det är inte mycket man ord. Abba, Insane. Ska jag tillbaka? Ja, zigzag tillbaks, stämmer. Kom igen, Miao! Han knappar in på dig, kom igen! Du kan det här! Nej, Insane är fan pro. Han kommer här, så tar det här. Orange, gör det då! Jag är redo, ser jag så. Kör! Min båt kunde inte åka fortare än 64. Nej, man håller i en skift, då går det snabbare, vet du. Ja. Då tror jag man kan åka i 70, närmare 70 tror jag. Bra där, människor. Mycket bra. Jag är redo, 40K. Semme, är du redo? Jajamän. Kör! Kör! Är du upploppet, Semme? Nu gäller det. Håll den skiftknappen och släpp inte för den sista svängen. Ni sista människor kommer krascha rätt in i, vet du, beachen, så att säga. Ni ska upp på beachen för att bli klara. Då säger jag vilka som kom först här nu. Det kommer bli tight. Ja, det kommer verkligen bli. Åh, herregud vad tajt det blir. Oj, oj, oj. Titan, Titan. Kom igen, Semme! In på land nu! Ta fyra! Låt gå. Jag håller igen, den jävla. Ja då! Ja, Semme vann! Oj. Bra, människor, nu fick vi bättre fart i det hela.
Samtliga åker upp på land, sen paras vi in i skyttepar. Vi kan börja med en samling på mig här. Jag är i mitten utav allihopa. Bara jag som parkerar som en normal människa. Definiera normalt, hehe. Inte köra upp med flera hundratusentals equipment på beachen som jag inte kan få tillbaka. Då är du på fel grupp. Det här är Gustav Adam, Golfalfa. Jag har alla behörighet. Fast stod inte det i PM:et att någonting kunde bli fel ifall man hade båt i vattnet en shit? Nej, det är bara träning nu som tur är, så det är lugnt nu. Ja. Vad var det som inte stängde av deras jävla båt? Vänta, jag fixar. Jag stängde inte av. Fick jag bort då? Jag kan ta dem. Allihopa är borta nu. Ja, förutom att det är det. Ja, men de ser fina ut så här. Kolla. All right. Det vart bättre på det där. Då gör vi så här, vi går över till nästa. Jag kommer sätta ut vad blir det? Det blir fyra båtar. Ni kommer köra två och två då alltså. Och sen kommer vi kommer switcha med att vara skytt och förare så att säga. Jag säger till då helt enkelt. Det jag kommer göra är att jag kommer lägga in en TKSP här, så kommer jag sitta och skjuta på randomized båtar. Så får ni göra en tillbakaryckning helt enkelt. Så får ni helt enkelt samarbeta på så sätt. Får vi skjuta tillbaka? Nej, inte den här. Okay. Ni kommer skjuta tillbaka på skarpövningen sen. Om en stund. En timme på oss ungefär. Med tillbakaryckning menar du då bara åk därifrån? Eller menar du liksom åk därifrån och åk runt någonting? Eller någonting? Nej, alltså. Alltså den ni kan göra är att tillbakaryckningen. Se till så att ni kommer bakom någon annan skyttepar, till exempel någon annan båt helt enkelt. Då ser jag det som att ni har ryckt tillbaks. Ja, okej. Så gör vi. Så alla andra kommer liksom vänta längre ut i vattnet. Så åker en fram, blir skjuten på, så ska jag inte ta tillbaka. Nej, alla kommer åka samtidigt. Du, jag kommer göra så här till och med. Jag kommer ha mål här som ni kan skjuta på som ens. Men som inte mördar er helt enkelt. All right? Räcker vi skjuta båten? Ja. Mm. Förstår alla nu? Skulle vi åka ensam eller parvis? Parvis. Parvis, vi kommer inte. Jag kommer ju vara här så att, vi kör. En båt får ha tre med sig. Eftersom det är två kanoner så är det lugnt. Eftersom jag blir ensam. Gör så här att sen med vår mjau, ni får köra tre då. Yes. Vad händer? Det är det som är solen här. Både upp och kolla, vi ska köra zigzag samma men så är vi tidigare gjort. Nej. Det är ingen zigzag. Hur kör vi den här gången då? Ni kör som att ni ska invadera. Jag har fattat. Vi kör den helt enkelt. Alltså när vi blir... Ja, då räcker ni tillbaks. Bra, gör vi det. Bra. Ni kommer ha dessa måltavlor som ni skjuter på. Kommer alltså inte skjuta på mig, för då gör det ont på allvar. Det vi övar helt enkelt är en misslyckad angrepp där. Exakt. Ja, det är för stor kraft på stranden och vi måste vända om och hitta nya eldsätter. Yes. Mycket bra. Fan, jag är duktig. Japp, går vi hem. Det är bäst. Ha det! Du kan simma iväg och skjuta samtidigt. Ja, de skulle öva infiltration på andra sidan, så de sitter där med gummidräkten och ser coola ut. Gör de? Nej, tror jag inte. Men jag hoppas inte det, den gummidräkten är så jävla ful. Ja, det är den. Men du behöver ju inte någon skydd. Ni har ju faktiskt... vänta, jag tar bort dessa. Han behöver solskydd. Behöver han faktiskt se oss. Alla sitter i skogen. Så. Och sen nej, ska ni stå på knä. Ni kan... ni sticker ut med båtarna på vänster sida. Vänta, jag tar fram de här.
Så varsågod. Medix. Du säger vi tar den längst ner. Ta den längst ner. Bara ut. Där var vi. Yes. Jag kan inte se på vi vänster. Vi tar någon längst till vänster. Okej, du kör. Jag orkar inte gå långt. Vi tar den här precis framför oss. Vi tar den. Ni tar den andra till vänster. En av er får skjuta i angreppet. En av er får skjuta tillbaka. Okej. Tydligen inte. Bara ta den längst på vänster. Ja, du kör. Yes, vi påbörjar utkörning cirka 500 meter ut. Mycket bra. A3 kör man ut nu. Fyra kör ut. All right, då är det bara mot stranden. Skjut ner targets så kommer jag skjuta tillbaks helt enkelt. Perfekt. Vänd håll. Börja om igen. Nya förare liksom. Nya förare, absolut. Tänk på att när ni vill skjuta så vill ni helst åka på sidan. Så, här, så att båda vapensystemen kan åka. Och skjuta samtidigt så att säga. Det, och sen kan det vara så att... Sen att det är mycket folk så kanske man vill stanna en liten stund för att man ska lägga supergod verkanseld till exempel. Det kan du också testa. Så är det då att åka? Ja, det är framåt. Det är framåt. Det var inte bra. Vi blev påkörda. Svar ja. Det behövs mer träning med andra ord. Det här funkar ju. Nej men kör! Tre har gått på grund. Fyra ligger på grund. Ja, ni får respawna. Så fixar ni, så får ni fixa nya fordon helt enkelt. Det lät att vara bäst.
Nej, det är tufft ibland, eller hur, Bor? Ser oss. Du får respawna på en gång så får du TP'a hit istället. Var sitter du i båten? Jag sitter i båten. Par tre drar sig ut till havet nu. Jag har ändrat targetsarna så att de är inte på samma ställe nu, så leta och skjut. Bättre än att du ändrar vapensystem. Jag drar framåt. Åh, nu kommer ni krocka. Se till att prata med varann. Vänta, kör! Vänta! Par tre, dra sig ut! Fyra spannar. Trean kör till understödspositioner. Fyra dras ur. Bra understöd till varann, fortsätt nu. In mot stranden igen. Gör anfall igen. Fyra vänder. Kalle. Fyra stannar. Fyra tar skott. Byt förare och så nu då. Jag har bytt position på targetsen igen.
säger ni till när ni är redo? Sen måste ha en ny båt. Det är stannar där ni, jag tar en åter. Jag slut på ammo på båten. Från grupp 2. Slut på ammunition till 40 mm. Tack Gud. Ni alla kan byta. Se, jag har bytt. Fyra är klara och bytt. Taget. Två är klara och bytt. Perfekt, då börjar vi igen. Leta efter mål och börja angrip. När ni drar ut, jag drar ut höger när ni drar ut sen. Fyran drar ut vänster sen när vi drar ut. Fyra är på din höger när ni riktar ut. Alla drar sig ur. Fyran drar. Ja, då kör ni igen. Fyran går in från till attack. Båt 4, båt 2 följer efter er under angreppet. Tappas av. Bak. Han drar sig tillbaka. Han drar sig tillbaka. Fyran träd och drar sig tillbaka. Bra jobbat, bra jobbat. Glöm inte understöd på varann när ni drar tillbaka. Han som är närmast beachen är ju den som kommer få elden på sig antagligen med tanke på att han är närmast och lättast att träffa. Vi tar en sista gång. Så drar vi tillbaka med understöd på varann. Byt före också. Och andra vid uppsamlingspunkten då, innan vi drar igång. Får ni byta före och så också? Är ni redo? Jag kan inte vara redo.
Då är det framåt. Både 2 och 4, ni drar ut vänster när vi får kontakt. 3 höger. Perfekt, då kan vi bryta där så tar vi en ny övning i några minuter. Vi möts på beachen. Nej. Är realistiskt, kom igen. Behåll initiativet, ni vet vad som står i PM:et, kom igen. Exakt. Och så är det någon som glömmer att ta motan igen, alltså vad är för fel? Ja, men det er? Kan vara. Ja, undra, Hugo. Det är lugnt, jag fixar det. Fast min motor stängs av okay. Automatiskt när jag kör. Kan det hjälpa Hugos fel? Du får titta get out och inte eject. Ja. Titta av vinklädningar. Jävla vänstervriden. Media. All right. Hur gick det tyckte ni? Nej, det var lite... Det kändes som att vi inte visste vad vi skulle göra. Mm. Det känns som att sikta där bak med 12-7an är någonting du kan ju fet glömma. Alltså det är ingen idé att försöka det knappt. Nej, alltså det är bara att skjuta hej vilt med den. Den är svår. Men det finns speciellt en version av den här med minigunnen. Minigunnen är mycket bättre än... Det kan jag tänka mig här, för då lägger man ju en matta liksom, istället för att sitta och punktskjuta liksom. För det är så jävla lätt att du bara missar också något skott med 12,7-an, bara för att det är en våg som får dig att typ skjuta 40 grader höger. Jävlar. Ja, visst, ska jag nu skjuta ner kanske en helikopter eller något sånt där? Visst, då har jag heller 12,7-an. Men ska jag skjuta på en strand, då vill jag ha minigunnen. Yeah. Yeah. Det finns väldigt få grejer jag skulle inte vilja ha en minigun för. Kanske för jag skulle på något sätt utan någon anledning för att skjuta på, I don't know, en BDM eller något sånt. Då kanske det är bättre med en 12,7. Sant.
Vi fick in lite manövrering med eld och sådana saker. Hur gick kommunikationen i varje båt? Sa alltså, ni så att jag svänger, skjuter inte, eller var det bara det att ni svängde och sen var det hoppades på att ni inte sköt och sådana saker, eller hur gick det? Vi hade? Som, ja, naturligt. Det kändes som att man hade en ledare. Jag följde alltid efter någon av antingen det var Hugo eller vad det nu var, så när de svängde så hängde man ju med. Man var ju en grupp liksom, så det kändes naturligt att göra så precis som man marschar vanligtvis. Och sen då när vi skulle dra oss ur då brelade man sig en stund för att ge hård eldgivning och sen kunna smyga därifrån liksom i en snabb fart. Yes. Ja, jag hade lite problem att säga vad jag ville komma fram till, om man säger så. Jag gjorde några stopp, kommer jag ihåg, när jag försökte på dig skjuta. Jag kommer inte ihåg. Annars mycket. Det var problem att skjuta för mig hela tiden. Det var flera gånger jag sa att ingenting hände med skjuten. Det här är något som vi kan öva in. För det är ju bra att man har kommunikationen i båten mellan förare och skytt till exempel. Att föraren skriker till. Har den på gällning liksom högsta. Jag svänger höger, skjut dig. Okay. Och sen typ svängning klar, börjar öppna igen. Typ så. Då kommer du alltid lägga en god verkanseld på det och du kommer inte hålla på och wobbla omkring och riskera friendly soldaters liv till exempel. För är det så att vi har en hel platon och liksom hälften av oss har kommit fram till beachen och de andra understöder, sen kommer det ett motanfall igen, så vi måste öppna med båtarna. Sen svänger någon samtidigt som någon skjuter granat, då kan vi wipa halva platonen liksom, så redan är på stranden till exempel. Det är bra att komma ihåg. Grim, en fråga. Hur skottställer man själva 40 meter? Den har ju en range meter, men jag kan inte få den att funka. Den automatiskt rangear. När du laser rangen, du automatiskt ställer den på den rangen. Lasern funkar inte med mig. Top ska vara lasern nu. Mitten på T. Jag testade T och det verkade funka. T funkar inte med mig. Efter Steros påpekade. Nej, då får du titta på dina keybindings bara, tror jag. Vill du? Då har du gjort något. Det är en chans att vi kan testa andra farkoster. Jo, det kan vi absolut göra om en liten stund. Vi har en 40 minuter på med eftersom vi fick så mycket tekniskt strul. Så vi ska göra en skarp övning först, för det är viktigast, tänker jag. Ja. Vi skippar det här med eldmanövrering, så där får vi ta på skarp övning också då. Men vi gör så här, vi... ska vi se, smaka på orden lite. Vi tar. Två stycken båtar med tre man i. Och sen sista båten är två man i. Den kommer jag med att åka. Så vi tar Nej, så jag här. Kör, va? Jag fick flashback. Nej, vänta. Vi gör så här istället. Vänta. Tre. Jag och Hugo åker en egen båt. Ni kommer dö båda två. Nej, men vi kommer agera bakifrån. Som ledning. Lite så. Och sen så tar vi två båtar med tre i. Det blir skitbra. Sätter du upp oss? Yes. Ja, kom nu. Omgångsvis då, antar jag. Precis. Blå för sig och röd för sig. Hugo, vi tar närmaste båten. Ja. Blå, jag skulle precis fråga hur lata ni skulle vara. Ja, vi är chefer, vi är superlata. Jag kan köra, ja. Det har jag tänkt göra, men skitsamma. Det går bra. Chill. Så kan du, jag tänkte, då kan du skjuta lite. Det är coola grejer. Vad händer nu? Ja. Tog du vägen? Jag kan inte sikta på denna, men okej. Okay. Det går bra. Oj! Vänta! It's only point and shoot. Nej. Natalie! Hur fan är det, Grimson? Vad är det för någon? Men fan är Natalie? Jag ber om ursäkt, mjau! Right, då tar vi ett led på ledningsfordonen. Det är på dumt, liksom.
Kör förkörning. Så det var snyggt det där var det? Absolut. Kommer börja med att de resterande båtarna som vi inte tog med nu kommer vi skjuta ut. Vi kommer se dem som fientliga flyktbåtar till exempel. Sen kommer jag sätta upp lite människor som börjar springa mot beachheaden samtidigt som vi tar oss dit då, så att säga. Då kan vi helt enkelt försöka göra vettigt, en vettig anfall och hålla stranden då en liten längre stund för att sen sticka vägen. Fråga på det? Ja. När vi kommer fram. Ska vi köra upp på stranden eller ska vi göra en alltså bred landsättning så att säga? Svar och upp på land. Kommer vara så vi vet så att vi åker upp på land med fordonen. Och sen när vi märker att det börjar bli för mycket att göra så att säga. Då kommer en, två eller tre människor börja putta ut en eller två och tre båtar beroende på vad jag tjänar och dra därifrån sen. Ja, det är uppfattat. Så upp på stranden men inte. Ska vi med upp på stranden eller stannar kvar i vattnet? Nej, vi åker upp på stranden, vi gör hjälp till. Ja. Kan ni ge mig say en cheese? Ja. Cheese. Och det där på en refresh på vår... Ah, nu funkar lasern här på sätt. Så lasern är alltså... Hotel-alpha, Hotel-alpha. Lasern funkar sen. Hotel svarar. Hotel-alpha rör sig ut mot U7-1. Utnyttjar, ska komma. Hur långt tar? Hotel är uppfattat. Vi behöver en minut till, sen så rör vi oss ut med båtarna. Klart ut. Så står det L450. All right, då ska vi dra oss framåt. Vi kommer köra linje. Alla på min vänster. Som ni redan är då, det vill säga. Sen kommer vi ta beachheaden och sticka därifrån när vi känner för. Okej? Okay? Grupp två. Okej. Okej. Blå uppfatta, eftersom det är alldeles utmattat. Snopp i regnkök, kraftigt. Check, då börjar vi. Framåt. Den blå breddar ut lite mer till vänster. Giv L på båten. Det är lågt det där, mycket bra, mycket bra. Samtidig avsittning, upp i linje. Människor vänster. 170 grader ungefär. Då är jag avsittning. Fiende, 280 grader, 300 meter ut. 280, mycket bra där. 300 meter ut. Grader.
Takt 420 grader. 100 meter ut. 5 grader. Någon kastar rök, dra oss tillbaka till hästen och golv. Skyttepar 3, ni börjar skjuta ut i en båt. Grissom skadad. Folk skjuter alfa, folk skjuter alfa. Jag fick kvällsbringe. Fordon vänster, hör han. GRG, var beredd. Vilken anfallsvinkel tänkte du hålla? Vi håller 345 grader, LZ1, stiftlinje, Foxtrot Alpha, Hotel Alpha, kom. 260 grader! Från Hotel, vi har uppfattat. Slut, kom. Klart. Jag kan inte se den. Rakt framför mig nu, bakom kiosken här blir. Båt höger sida, ta den istället, ta den! Hotel Alpha, Foxtrot Alpha, vi rullar inåt. Varsla fel 30 meter timmen. Du kom. Kasta rök framför nu börjar det bli mycket. Hotel, jag har fattat crashet. Det kommer jag behöva ammo. Insegla här, för du är nere. Nere. Alla uppe eller? Är alla uppe? Du går in då! Samtliga blå på plats. Där blå är fortfarande på land. Ger oss en grov skadad. Hugo! 246 grader. Hugo! Under. Kom igen nu! In här! Jag är tillbaka. In. Let's go! Tryck Z för att deploya smokescreen. Vad sa du? Vi har på sanden. Oh my god. Håll kvar på sanden. Byt till GMG. Vi kan ta oss bort. Taget är GRG. Båtar vänder för att ta understöd med GRT-erna. Det är väldigt högt. Det är bra. Hoppa in nu! Här! Hoppa in i båten, jag fick sända på båten där. Ja! Nu drar vi! Helvete! Fan, ingen säger något! Ni, fan, nu är det skärpning här! Kan inte göra det, ni är i vattnet!
check. Ja, hoppa rök så vi vet vart det är då. Vi är på stranden. Jag har ingen. Ja, jag vet inte vart det är. Fan, vi du duell. Ja. Ser oss göra något, vart är du? Hotel, vi har haft lite sökkontakt i nordlig riktning. De bekämpade. Se om vi kan markera. Hur går det? Bra. Vaktaren kommer gärna. 40K, hjälp han som är nere där. Hjälp han som är nere. Mycket bra! Runt krönet, ja. Vänster sida. Krönet, vänster sida, uppfattar. Halt här, upp på stranden. Samlas på mig då. Samling på Grims. Johan, jag visste! Vad fan, vi lämnade inte alls dig, du var ju med ändå. Ja, fast vi kom tillbaka. Ja, vi kom tillbaka typ 3 gånger. Är någon som kan ge mig ett plåster eller så? Ja. Jag är lite död. Måntet till samtliga, vi har säkrat halvön återvända till båten. Klart sitt. Jag vill lasta blad, lata blad bak. Nej fan. Täckte de med den här insidan? Får jag ta en morfin? Får jag ge en morfin? Ge en morfin? Bam. Fienden har övertaget helt nu. Så du fixat. Så vi åkte i tid, kan man säga. Lite sent, men... Bättre sent än aldrig. Ja, det var de som skrek att alla är blå i, tror jag. Även fast jag skrek tillbaka att nej, det är jag inte. Det var ingen som hörde dig. Alltså, du var helt nej, utom... Det utanför. Är så när man är i vattnet. Man hör ingenting. Man kan inte prata. Radion funkar inte. Och man måste simma upp till ytan för att komma i. Eller för att kunna höra. Bam! Jag hoppade i och blev skjuten nästan direkt. Jag skulle säga, wait, vart fan är Cedros? Och jag... Vad blir jag skjuten? Blir jag skjuten huvudet eller? Åh, men Grimzone. Schyssta båda. Ja, de är schyssta. Jag ska kolla om det är bra system på dem och sånt också. 40 mm på vänster. Åh, har... oh, god, det är 4 vapen på bara. De har fidget spinner! Ja, jag paxar fidget spinner nu, tyvärr. Min. Nu. No. Nej, inte hit än, jag har inte sagt någonting. Skärpning nu. Snog jag av det. All right. Kör ord. Så har du förlorat din... Min. Sån ska jag skicka i det är träning, så. Ja, du sa det. Är sant. Ja, vi är golf. Ja, det var det. Kan jag köra båten? Bra, men ja, du kan köra. Supplies, ammo. Från KSB uppe på 100% igen. Check. Här har vi bandage. Och sen ni som behöver får då helt enkelt lägga in grejerna som ni behöver. Här är. Så. Om man tar några av de grejerna man behöver. Han ger mig blod. Berätta vad du behöver då. Ammo. Till både pistolen och AK. Och så yes. Cyrus. Ja, yeah. I'm gonna give you some shit. Ja, oh, tack. Good shit. Give it a good shit. Oh, yeah. Prima och negativ. Solglas som inte alla. Yeah, that's red though. Men sen behövde du blod, sa du? Jag behöver blod. Check. Så någon som är sjukvårdare som inte jag behöver ge mig blod.
Varför kan vi fortfarande odla noll negativa blodceller? Vänta då! Blodceller? Men så inte. Sorry, jag visste inte du är den påbörjat. Jag är en snabb kille, jag vet. Odla, ja du. Du får börja göra det du då. Men så här, alltså det är ju bara... Det är bara DNA. Vi har ju börjat klona skit liksom. Ja. Första klonade apschimpansen har vi ju börjat få fram ju. Det är bara en tidsfråga. Förutom Seros, vilka här har blivit träffade? Jag. De flesta blev. Du säger ju kolla att du pörde tydligen till hjälp. Ja, nej, jag fixar mig själv. Jag är så duktig ändå. Ja, du blev inte träffad väl? Nej, jag tror inte det, förutom typ någon gång. Packing bandage och vår fin. Hallå! Packing bandage, vår fin, kan ni ta i medical bag. Så, nu kan ni prata. Ja, ja. Var det bara Semmer som är träffad? Jag tror. Träffade i början när vi hade briefing. Ja, men. Av en granat. Asså. Typ. Sådär, nu finns det tillräckligt med rök också. Då börjar färgerna komma tillbaka på sin tid. Det är färskt. Det finns bara två box kvar, jag vågar inte ta dem. Nej då, jag ska fixa. Om jag har rätt, den båten kan man faktiskt parkera inåt land så man kan så. Springa på den. Okej. Okay. Mm. Jag kan spana ut en till så kan vi testa. Ja. Man kan med, om jag har rätt så kan man med ha fjorden på den, om jag har... Det ser ut som att den har den designen. Så, oj. Bästa designen med den är att... Lite längre ut. Look at the kids go. Ja, det verkar gå. Ja, men låsa. Det är perfekt det. Kan vi snäppa på en brand? Bra, då kommer vi kommer köra röd och blå i en varsin då. Som vi tar här till höger om oss. Vi kommer göra samma sak igen. Försöker sluta upp det här lite bättre. När vi kommer på land, om ni kommer hit där och slutar fjolla nu. Samtliga i hotell är uppsatta och redo att rulla. Klarsigt. Perfekt. Ni får hålla ut en kvart till, sen får ni fjanta omkring. Det jag såg nu, det var att när vi kom upp så var vi landade ju på väldigt, väldigt olika platser. Det var långt mellan oss. Så det jag tänker är att den fordonen som är i mitten, om det skulle vara tre nu vill säga, då slutar man upp på den. Hotell är uppfattat, vi håller riktning 2, nej 3, 4, 5 grader. Så, nu är den avstängd. De kommer då bara kvarstanna, så kommer resten av dem som åkt på sidorna komma fram och ansluta på dem då. När vi är två, då ansluter vi i mitten utav båtarna helt enkelt bara. Och då kommer vi alltid ha en linje så att säga, som vi alltid förväntar oss motstånd på stranden då. Förstår ni vad jag menar? Lite. Jag vill att ni ska förstå mycket. Kan det bara jag som är dum. Det kan finnas den risken. Grim, med Ride här. Jag måste dra nu. Hej. Hejdå. Ha det gott. Ha det. Bye bye. Rip in pieces. F. Inte F. F. Inte på han. Ändrar du väder, Grimson? Nej, det är inte jag. Det är Kalle som gör det idag i Bliv. Jag tror han håller på att gå igenom teori fortfarande. Fortfarande? Ja. Yeah. Jag skulle inte förvåna mig. Med tanke på att han ändrar hela tiden. Ska vi köra upp dessa båtarna på stranden med då, eller?
Vi testar ju olika. Vi gör så här att vi kommer, när vi kommer mot stranden så svänger vi ut höger och tar bredsida helt enkelt. Har den här båten ett namn? Stor båt. Big ass motherfucker 90. Men oj. Om du tänker på hur, alltså om du menar som den heter i spelet, så vet jag inte än, för jag har inte tittat, men jag kan absolut göra det snart. Ja, det var bara en möpig fråga. Ja, den heter Mario. Tack, Cyrus. Ja, du är välkommen. Inga problem. Dessa kan vi ta. Nu står det 11 MBT där framme sen när vi kommer fram. Bara hallå. Hej! Jag har inte så många skott, va? Rensat. Jag vet inte om jag kan träffa en MBT ända härifrån till beachheaden om jag får range. Det kan du. Det är, som att vi testar. Det är typ 1 kilometer rätt. Ja, men det här är träffat förr. Lite mer. Vad ovant är att ha en massa nya fordon som man aldrig har sett för. Den här tar vi. Det här är coolt. Men fan, en sån tysk lasertank nu. Ja, exakt. Någon som har paraply? Nej. Ja, var vi inte blöda för det här angreppet så är vi det sen. Kan lägga sig under din sängskropp så kommer aldrig bli blöd. Om jag ställer mig riktigt nära Miao, då kommer hennes ego skydda mig från regnet. Mina mis. Hello, Mao. Do you like the Maymays? Fuktiga Maymays. Sluta säga med. Jag hänger inte på Sweddit. De har de bästa fuktiga Maymaysarna. Yeah. All right, nu är det så här. Nu motståndet vet att vi kommer. De vet det absolut. Och vi vet att de vet att vi kommer. Så att vi har fått info om att det är både bepansrat, eller stridsfordon, samt 4-5 skyttegrupper som är på väg in. Finns en liten för... Så vi gjorde det smarta och landsteg här istället. Exakt. Färdigt, nu drar vi. Nej. Det vi har i uppgift nu är att destruera allt de har, helt enkelt. Bara för att får de här... För de här nys på vart våran FOB är, alltså här, är vi körda helt och vi blir utdrivna från Altis. Fråga på det? Niklas, Erik, Johan. Mycket bra. Blå höger, röd tar vänster. Jag kör inte i blå någon gång. Jag kan ta och köra. 40 går, har du glömt bort vad höger och vänster är? Ja, du kör. Jag
Precis, ta den där så tar vi minigunnen också, sen vill du ta den. Kommer gå in till commander igen. Vad säger du? Behöver jag göra något i kontrollpanelen? Nej, du ska bara köra, vet du. Ja, men vad heter den då? Ta GRT'n där och sen minigunnen. Det är färdigt här bak. Technician passenger, ah, sweet. This boat is so amazing. It's some, ja, den är amazing. All right. Blå nita på röd. Framåt, snett höger, sen ska vi in på samma strand igen. Gå på jag hörde där. Inte. Vi ska ha samma strand som innan, höger om. Let's go. 2000. För er som undrar så heter den här MKVSOC. Sock. Hur många grader är det? Höger, rakt höger. Där är jag in där. Låt ni ta upp höger om röd sida nu. Höger om röd sida taget. Röd sänker till 50 som enan, sen brassar vi upp i 80 sen när ni är framme. Vi ska upp mer höger. Gå sidomanöver så att vi kan ge eld på... Höger om allihop, mycket bra. Ska jag åka vänster eller höger? Nu vänder om till vänster, ja. Det var mer vänster! Rör på dig nu! Det är jättesvårt att se, för jag ser rör, inte. Ja, men rör vänster nu. Blås dör i zigzag så att vi kan ge eld också. Höger om! Rödvändet, mycket bra. Blå, ta oss höger om. Inte helt, åk snett så vi kommer framåt beach. Där ja. Bara så att du vet, jag ser. Byta om höger! Byta om höger! Oh my god. Blås båt är utslagen, vi sitter fast på stranden. Jag vet inte vart vi är så jag har ingen aning. Där. Rakt på nu, rakt på. Röd kommer upp och hämtar upp blå. Höger, de är höger. Sen höger, där, sikta mot kiosk. Sikta kiosken, du har dem där vi. Hej, gå ner som ni gör. 40 kvar nere.
upp. Samla på blå, samla på blå. Mycket bra. 50 meter. 40, jag fixar din. Jag fixar din arm. Det går, ta av din katt. Uppfattat. Jag fixar Seros nu, han gick ner precis. Ni som har rök, kasta rakt framför. 5 grader. Jag är uppe. Mycket bra, jag fortsätter på dig. Ni som har rök, kasta rakt ut så att säga, så att ni har dem på. Släng av dina cuts, ser oss. Ja. Bra grenade. Hugo Company, ta er vänster så att ni kan hjälpa oss. Yes. Ni som är skadade, kom till mig, jag har saker. Jag är längst bak. Mycket bra. Seros nere. Fel om mig. Jag är uppe. Miao nere. Där, in pain, check. Sådär. Hjälper dig Seros. Ja, jag håller på att bandera med tyg också. Mycket bra. Har du någon HV kvar? Nej, helt sjukt. Ska vi be Hotel Bravo om hjälp? Fråga skrymt. Jag är svaren. Sådär, du är klar. Vi fortsätter sydväst i riktning. Ta skydd in mot land. Ta mer träng. Blå på mig. Rör er nordvästlig riktning. Varför står ni kvar för? Jag check. Vet inte. Hugo, är du okej? Han låter connection. Dra er bakåt nu. Fan, kom igen nu. Kommer. KSP, dra dig bak. Jag håller dig som enans. Nordvästlig riktning längs strand. Nordvästlig riktning längs strand. Uppfattat. Tack. Skott vänster, I believe. Jag är på stranden direkt 33. Nordväst. En nere, en till. Mycket bra, fortsätt nu! Fort, där är jag, mycket bra.
Vi tar oss sydväst i riktning nu, rakt in. Jag vet inte, jag kör mitt ben. Jag kommer testa då, ja. Kan någon se skyttarna, frågas? Så nej, kan inte se då. Jo, det är en kvar! Vänster om han som är senast. Oh my god. Blixtlås vänster, framåt på det. Blixtlås vänster, framåt. Förvant. Springer. Väldigt långsamt. Antar. Ta skyttepars-vis, Emmer, du springer. 40k, in i din. Ska vi springa nu? Vi springer. Skyttar rakt på vägen. Vänster, höger om oss. Nordvästlig riktning. Fyra springer. Växelvis framriktning. Blå börjar. Nordvästlig riktning. 340. Fattat. Skjuter ner. Röd springer. Varsågod. Röd ställningar. Ställningar. Blå springer. Ut mer vänster, det finns ingen skydd eller skydd. Röd springer. Röd springer. Lägg den ner 40k. Träffad. Jag fick han som tog er. Där kan vi bryta. Vi fick precis den sista att säga här nu. Vi möts inne på DS-rummet. Tack för kväll.